för länge i badet nu. Tänk på att vi ska till mina föräldrar sen. Okej. Bra. Ja, men vi ses om en liten stund då. Hej. Push, push. Hej. Ja, men det är ju det jag säger. Ja, han är inte klick i huvudet. Men det har jag ju sagt hela tiden. Ja. Ja, men det är ju så. Mhm. Ja. Att man har mage att göra så. Ja. Jag fattar inte hur man kan göra så. Jag gör verkligen inte det. Ja, men det är ju så. Han är fan inte riktigt klok i huvudet. Mm. Oh. Alltså att det ska vara så svårt för dem att förstå. Vad i helvete? Lisa? Det är en pervers jävel som tagit sig in i min lägenhet. Nej, det är bara, jag kommer tillbaka med din handduk imorgon. Thank you.
Nej. Nej. Är du klar? Yeah. Mm. Come on, baby. Let's dance. Let's dance, huh? Helvete.